säger att de där båda sätter igång och jobbar någon gång. Frillas, jag försäkrar att min plan kommer att fungera. Så fort dammen är färdig kommer vi att stoppa floden från att flyta ut i dalen och förvara vattnet här. Utan vatten kommer dinoryttarna och dinosaurierna snart att bli helt hjälplösa. Och alla som vill fortsätta leva kommer bli tvungna att komma krypande till mig. Och jag är dessutom mycket nöjd att du har projektet klart just nu. Varför då, store Krulas? Därför att just idag firar dinoryttarna tacksägelsedagen, din jubelidiot. Ja, naturligtvis. Just det, det är ju perfekt. Och de kommer att få en tacksägelsedag som de aldrig kommer att glömma. Därför att min plan kommer att förstöra deras lilla party. Idag firar vi tacksägelsedagen. Och vi är tacksamma för att vår ras har levt i fred i 20 000 år. Vi har alltid firat den här dagen på vår egen planet. Och nu när vi slagit oss ner på jorden och lever i fred och harmoni med er, våra dinosaurier, har vi beslutat att fira den här också. Ja, det får vi hoppas, Questar. Men om den här torkan fortsätter mycket längre nu, är jag rädd att det är 67,3% chans att... Vadå? Det kommer inte kännas som tacksägelsedagen ändå här på jorden. Grabben, vad är det frågan om nu då? Jag trodde du gillar jorden med alla våra dinosaurievänner. Och vem kunde trott förra tacksägelsedagen att vi i år skulle dra igång en brakskiva med en massa dinosaurier på den här tokfransplaneten? Den är nog klar snart, tror du inte? Tycker nog den ser lite för tjock ut. Får rösa på vatten. Ja, okej. Jag sticker och hämtar vatten i floden. Jag är snart tillbaka. Store Krulas, nu är dammen färdigbyggd. Se då till att den börjar användas nu. Stäng omedelbart flodluckorna! Vi hörde honom. Kom igen nu. Kom igen. Tyvärr, Serena. Det smakar inte som vanligt. Jag vet hur du känner dig, grabben. Men det här är vårt hem nu. Och tacksägelsedagen firar man där man bor. Upp med hakan nu, grabben. De flesta unga skulle älska att ha såna här grannar att fira med. Om det varit någon annan dag gjorde det inte så mycket. Men tacksägelsedagen påminner mig. Vi har fått problem. Jätteproblem, Questar. Vad är det, Youngstar? Jo, floden. Den är bara borta. Kom igen nu! Det ser illa ut. Ikon, vad tror du om det här? Om floden inte inom 48 timmar kommer bli normal, kommer 68,2% av alla våra dinosaurier torka ut och dö av törst om de inte får tag på vatten på annat område. Och 72% av våra grödor och fruktträd kommer att hotas. Var hälsade dinoryttare! Antor! Jag kommer med meddelande från den store Krulas. Säg till Krulas att han gått ett steg för långt den här gången. Min herre, han har ju just bara börjat. Och ni kommer inte få något mer vatten från bergen. Därför att den store Krulas har byggt en fördämning av floden. Så ni dinoryttare måste kapitulera mot honom. Jag menar om ni vill överleva. Jag är ledsen. Vi får vänta med att fira tacksägelsedagen. Vad har vi att fira för något? Så länge som Krulas bor här har vi inget att tacka någon för något. Krulas kommer inte bo här så länge till, grabben. Vektor, organisera dinosaurier för vattenundersökning. Kolla alla plantor och rötter. De brukar innehålla mycket vätska. Gunner, du tar de andra dinosaurierna och bygger bevattningskanaler. Du kan lita på mig, Questar. Jo, Questar, tro inte att jag inte beundrar din förmåga att ta hand om situationen. Men enligt mina beräkningar kommer de små förråd av djungelvatten som vi om möjligt kommer att hitta omöjligt vara tillräckliga för att rädda oss själva och dinosaurierna. Jag förstår, Ikon. Men Krulas har inte besegrat oss ännu. Hero, Youngstar, stick upp i luften. Jag vill ha en detaljerad rapport på den där dammen. Okej då. Mål så länge. Jag tänker inte jag missa någon. De kanske behöver vår hjälp. Okej, sätt igång! Efter dem!
sett nog, youngster. Nu sticker vi tillbaka och avlägger rapport. Okej, om du har lust, Aero. Jag tänker ta och kolla upp de där mörka områdena. Youngster, du tar bara massa onödiga risker. Dessutom, vi har fått sällskap nu. Dina ryttare, grip dem. Var beredd nu, youngster. Vi har massa rolons bakom ryggen. Jaså, de menar allvar. Okej då, kom igen grabben. Så visar vi dem lite stuntflygning. Youngster har fått problem och nu måste vi göra något. Första som anländer, men snart kommer era vänner också. Du kan räkna med att få problem när de kommer. Jag kommer bli mäktigast på planeten så fort Questar är min slav. Just det, ja, just det. Och sen måste alla dina ryttare lyda mina order. Och det kommer bli ett nöje för mig att förinta er en efter en. Kronos har fångat lillgrabben och Youngstar. Kom igen, vi har bråttom. Lillgrabben? Jag är ledsen, Questar. Han måste ha hängt på bakom oss. Okej, det var droppen. Nu ska vi dänga på den där Kronos, hajare. När vi fått loss Youngstar och pojken ska vi blåsa ut den där dåren i rymden. Låt mig fixa det, Questar. Berg är min specialitet. Jag backar upp det från luften. Clyde, kör hårt. Nu måste vi bara ha någon som är hemma på sprängningsområdet. Du har redan packat dynamitgubbarna, Questar. Utmärkt. Okej då, grabbar. Då tar vi hoppar upp på våra dinosaurier och drar upp i bergen. Är du säker på att de här dinosaurierna är duktiga på att gå i bergen? Lugna ner dig. De är födda här uppe så det är inga problem. Fortsätt ni, grabbar. Jag måste packa om de här grejerna. Se upp, Bubba! Gode gud, kom igen nu! Kom igen nu, ni måste hjälpa mig! Ta det lugnt, grabben. Jag är på väg. Så, nu kommer jag. Vilken lång tid det tog. Jag väntar på att du skulle säga snälla. Hoppas jag hittar stället de håller Youngstar och lillgrabben fångna på. Då är det bara att rapportera till Questars patrull. Jag är ledsen att jag strular till det så här, Youngstar. Fin tacksägelsedag, va? Kom igen nu, grabben. Det är inget att snacka om. Questar kommer rädda oss härifrån fortare än du hinner säga laxas. Jag tycker det känns som tacksägelsedagen. Utan kalkon och dressing och valoria. Och jag saknar dig, Youngstar. Jag saknar dig också, grabben. Jag kommer aldrig att glömma förra tacksägelsedagen på Valoria. Jag förstår inte ett dugg. Förresten, hur kom det sig att vi åkte därifrån? Jo, det var ganska bistra tider då. Du var väldigt ung. Du kommer inte ihåg vad som hände. Valoria var den absolut vackraste planeten i universum. Och eftersom vår civilisation levde i fred i 20 000 år så hade vi möjlighet att ägna oss åt utveckling av konst och vetenskap. Livet är lekte. Alla levde överflöd. Ingen på Valoria saknade mat eller tak över huvudet. Men en dag kom Rolonarmadan in i Valorias solsystem och allt förändrades. Deras första anfall förstörde en liten vetenskaplig utpost i utkanten av solsystemet. Motståndarna har krossat Store Krolos. Bra gjort, Antor! Skicka ner invasionsstyrkorna och sätt järnlådor på alla överlevande. Sätt omedelbart järnlådor på samtliga valorianer. För nu kommer du att lyda mina befallningar, valorian. Stå upp! Valorianer gör inte som de säger till oss. Store Krolos, våra järnlådor fungerar inte på de här valorianerna. Och det måste bero på att de behärskar telepati. Men om vi kan göra dem till slavar kommer vi att förinta dem. Nu insåg valorianerna att de antingen måste rusta för krig eller bli förintade.
Lyckligtvis hade många vetenskapliga upptäckter använts i militärt syfte. Och vi lyckades skapa en energisköld som stoppade Rulon-anfallen för en kort tid. Men alla visste att skölden inte skulle stoppa Rulons för gott. Vid den här tidpunkten arbetade vetenskapsmän med ett rymdskepp för 400 personer avsett för rymdforskning. Och Questar, Valorias största ledare, gav order om att skeppet skulle färdigställas omedelbart. En del av skeppets utrustning var en ny uppfinning, rymdtidsenergiprojektorn, du vet steget. Och själva hjärtat i steget är den heliga valorianska stjärnkristallen, vars enastående energi alltid har gett kraft åt det valorianska samhället. Om steget fungerar borde det skicka det här skeppet inte bara genom rymden utan också genom tiden. Dit Rulons inte kan förfölja oss. Då får vi börja om livet på nytt. Allt var väldigt dystert när vi samlades den sista tacksägelsedagen på Valoria. Och just den dagen valde Krulus att göra sitt stora totalanfall. Och den mäktiga skölden blev total förstörd. Var hälsade valorianer! Nu vet vi att våra järnlådor inte fungerar på er. Och därför är ni värdelösa för oss. Förbereder ni på det? För varenda en av er kommer att förintas. Men kvinnor och barnungar! Som tur var lyckades det enorma skeppet med 400 valorianer ombord komma iväg i sista ögonblicket. Men Krulos hade bestämt sig. Han förföljde oss i sitt kommandoskepp, Dreadlock. Questar, Krulos hänger på bakom oss. Herrot, aktivera steget. Steget kanske inte fungerar för vi förlorar kraft nu. Valorianerna får inte komma undan. Slå på traktorstrålen omedelbart. Situationen verkade ohållbar. Herrot, Rulons traktorstråle ger oss energi på nytt. Pröva steget igen. Och den här gången, tack vare en extra energitillförseln, lyckades steget öppna ett hål i förhållandet mellan tiden och rymden. Efter dem, låt dem inte komma undan. Men Krulos och hans skepp Dreadlock lyckades också ta sig igenom. Och båda skeppen fördes hit till den förhistoriska planeten Jorden. 65 miljoner år bakåt i tiden. Wow, då är det väl tur att vi överhuvudtaget lever. Ja, det räcker för att fira tacksägelsedagen, eller hur? Ja, om det inte vore för Krulos skulle det kunna vara en toppendag. Oroa dig inte för Krulos. Jag tror Questar kommer att ta hand om honom. Vet du, Youngstar, du påminner mig om någonting annat. Och vad var det då? Jo, vad det innebär att vara en dinoryttare. Jaså, Questar kommer äntligen nu. Store Krulos, vad händer om de kommer till min damm? Det kommer de inte göra, Antor. Ja, Store Krulos. Inled ett totalförsvarsanfall omedelbart! Briljant, Store Krulos! Om du kan hålla tillbaka dinoryttarna kommer de snart att gå under av törst, allihop! Just det! Och ingenting skulle göra mig mer nöjd än att få se Questar komma krypande mot mig för att få en droppe vatten. Här ska ni få en present på tacksägelsedagen, dinoryttare! Sprid ut er nu! Kom igen, framåt! Nu måste de ha strukit med. Ingen kan ha överlevt det där. Ingen kan ha överlevt det där. Okej, Baba. Nu är det dags för dig att aptera dynamitgobbarna på dammen. Vi får ta det omgångar så vi inte översvämmar dalen. Hur tycker vi ska göra då? Ja, vi spränger ett litet hål först, så vattnet fylls på långsamt som i badkar. Toppen, och när det är tomt så tar vi och förstör resten av det. Hur kunde ni låta Questar komma undan? Store Krulos, det var en mycket olycklig... Mycket olyckligt för dig, jag antar! Men jag kommer att ge dig en chans till. Ta med dig fångarna till den översta dammluckan. Om Questar gör några försök att spränga dammen, kommer han också spränga sitt eget folk i luften. Questar!
Questar! Allt är klart nu. Jag låter spränga dammen på din order. Vad är det där? Youngstar och lillgrabben. Explosionen kommer döda dem om de är kvar. Ner grabben snabbare på. Om du är klar nu så gör dig beredd att spränga dammen på min order. 1, 2, 3. Stopp, Questar! Stopp, vänta nu. Du kan inte spränga dammen. Kronos har Youngstar och lillgrabben. De har satt dem i en bur som står vid den stora dammluckan. Höll på att gå åt skogen. Okej, vad gör vi nu för något då? Först måste vi ta och rädda både Youngstar och lillgrabben. Jag har en plan. Om vi kunde greja till någon slags avledningsmanöver skulle jag kunna ta mig ovanför dammen och glida ner till dammportarna, öppna buren och befria Youngstar och lillgrabben. Mycket bra plan, och jag vet hur en fungerande avledningsmanöver borde se ut. Stå still, din ryttare, annars kommer du att dö på fläcken. Jag var en idiot som inte trodde ni skulle fånga mig. Jaså, den store Questar går att bli finfångad av en ensam patrull. Ja, jag har tydligen tappat stinget. Du kanske bara råkar vara lite törstig. Sluta nu, Krulos, för vi tar inte emot något av Rulons. Vadå? Antor, ta och kom hit med Sorolobus. Får jag presentera din skarprättare, Sorolobus. En underbar dag ges ut på en glidflykt. Alltid kollat och dubbelkollat. Då är du iväg då. Tjena grabbar, jag tänkte bara komma förbi och säga hallå. Clyde! Oj, snacka om att du är välkommen. Alla tre på en enda glidare, det kommer att bli... Oj då, problemet löser sig omedelbart. Vad säger ni om att simma? Har vi något annat val? Tyvärr, det blir nog hoppa i spak. Upp med hakan, grabbar! Er och flygande limousinservice har just anlänt. Hoppa ombord nu! Yeho! Okej, grabben. Kom närmare kanten. Är ni klara allihop? Då sticker vi härifrån. Tråkigt att du inte får vara med om att se ditt folk böja sina huvuden för mig, deras nya ledare. De dör hellre, Krulos, än att buga sig inför dig. Inga problem att ordna den saken, din ryttare. Antor, släpp lös och råla buss. Du är fortfarande min fånge. Och ditt folk kommer att buga inför mig eller dö av törst. Inte den här gången, Krulos. Därför är nedlaka plan har gått om intet nu. Kom igen nu, Rock. Tack. Du kanske tror att du har stoppat mig, men du har just avrättat dina egna män nu. Tyvärr måste jag göra dig besviken, Krulos. Nej, nej. Mer män, anfall. Omedelbart ner mig, din ryttare. Okej, som du vill, Krulos. Det kommer att stå dig dit, Questar. Det har du mitt ord på, jag lovar och svär. Då är det dags att åka hem. Star, får jag utbringa en tacksägelseskål? Självklart, lillgrabben. Först så tyckte jag nog inte att jag hade något att vara tacksam för. Men sen insåg jag att vi hade allt som verkligen betydde något. Just här. Vi har en underbar plats att leva på. Så mycket mat vi orkar. Dinosaurierna. Och så har vi varandra. Jag kunde inte sagt det bättre själv, lillgrabben. För tacksägelsedagen, din ryttare. Skål, tacksägelsedagen!